Lär ge oss har lagt till 4 minuter av den första halvleken. AIK 2-0 på Tele2 Arena mot BP. En hel del skador, därav anledningen till att Kennedy Igbo Ananike där kan hinna med att göra 3-0 i den första halvleken. 49 matchminuten, tillägg i halvlek nummer 1. Igbo Ananike, du 13 mål sammanlagt. 0-3 på Tele2 Arena.